Tja! Vill du också göra såna här beten? Gött! Häng med! Första. Välkomna tillbaka. Ytterligare ett avsnitt. Jag tänkte, ja, det här har varit på väg länge egentligen. Men jag visar ju de här rackarna. Dessa lilla bad boysen. Vill ni också göra dem? Då har ni kommit helt rätt. Det är ju så här att i julklapp så fick jag en 3D-skrivare. Då gjorde jag helt enkelt så att jag skrev ut såna här. På min 3D-skrivare som är en, ska vi se så att jag inte säger bort mig här nu. Men det är en Creality Ender 3 V3SE. Jädra massa olika nummer och grejer. Men summa kardemumma, jag är tvärnöjd. Den funkar hur bra som helst. Den är inte skitdyr. Och ja, den gör helt enkelt jobbet. Så vad jag gjorde var att jag gick in på, först och främst så packade jag upp skrivaren. Jag tänker kanske inte gå in alldeles mycket på skrivaren just nu. Men det tog ungefär en kvart, säger vi. 10 minuter, en kvart, någonting sånt. Skruva ihop den. Väldigt tydliga instruktioner i instruktionsmanualen på hur man gjorde. Så det var bara det. Sen så styrde jag upp lite filament. För det får du inte med. Så att jag köpte mitt filament på Clas Ohlson. Vanligt PLA heter det. Och ja, du, Clas Ohlson har ett grymt, jag är inte sponsrad till Clas Ohlson 5 öre, men de har ett väldigt bra erbjudande. Du kan köpa 3 rullar och så betalar du för 2. Så att du betalar för de 2 dyraste egentligen och så får du den billigaste på köpet. Så då gjorde jag så helt enkelt att jag laddade ner en slicer heter det, ett program. Jag kör med ett som heter Ultimaker Cura. Det fanns något med till Creality, jag kom aldrig riktigt överens med det. Så då styrde jag upp ett som heter Ultimaker Cura. Ja, det var det jag gjorde helt enkelt för att komma igång. Sen så glider man in på diverse olika hemsidor för där du kan hitta gratis filer för att ladda ner olika typer av filer som du kan skriva ut helt enkelt. Jag hittade, om jag inte säger fel nu, så tror jag att jag hittade den här på en sida som heter Printables. Och jag tror att jag hittade denna på en sida som heter Thingiverse. Jag tänker att jag länkar helt enkelt de hemsidorna som jag och till filerna som jag laddade ner då. Den här gjorde jag så att jag coatade den med UV-lim för att försöka få bort ränderna. Gick så där. Men som ni ser så blir det ett ganska väldigt bra gjutform på den. Den här skulle jag testa att inte göra det på. Så då blir de så här. Fortfarande helt okej ändå kan jag tycka. För vad, liksom för att vara en 3D-utskriven form. Jag skriver ut dessa som är negativa formar. Så du kan bara helt enkelt göra silikonformar utav dem. Så det gjorde jag. Jag har gjort silikonformar till den. Och gjort silikonformar till den. Till de här silikonformarna så behöver du en injektionsspruta. Jag gjorde även, testade faktiskt att skriva ut en sån. Som ni ser så är det inte jättemycket utav den varan här på bordet. För att, vad ska jag säga, jag kom kanske inte helt överens med den här. Det blev en liten luftbubbla längst fram här. Jag skulle tippa på att det är en konstruktionsmiss. Jag skulle nog vilja ha, jag vet inte om man ser det väldigt dåligt på den, men ni ser det bättre på den. Här ser ni alla ventilationshål. Det hade jag önskat fanns i denna,
För då tror jag, ni ser att det finns till svansen här, men jag tror man hade nog behövt ha någon här uppe också till kroppen. För då har man fått ut all luft. För det bildas en liten luftbubbla precis längst upp här. Men annars helt okej. Okay. Tog inte jättelång tid att skriva ut. Man kan säga som så här, att skriva ut såna här formar är inte skitdyrt. Drar inte jättemycket material. Tar en liten stund att skriva ut dem. Men det är helt okej. Okay. Men jag tänker helt enkelt så här att häng med så gör vi lite formar och grejer till dem. Så får ni se hur det funkar. Vi syns där. Boom! Tagning 457 eller 1000 eller 49 000 miljoner. Välkomna till min lilla grottstudio, vad jag nu ska kalla det för. Snickarboa, min edition. Jag tänkte vi ska göra faktiskt de här formarna, silikonformarna till dessa. Så jag har förberett lite, ni har inte fått se det men det har varit en jävla massa strul bakom kameran. För jag var knäpp och inte hade gjort ordning grejerna och inte förberett så som man borde göra och så vidare. Men ni vet hur det är. Det magiska med YouTube är att jag kan klippa hur mycket jag vill. Skitsamma, vi ska göra formar till dessa. Den här och den här rackan. Så är det helt enkelt. Vi ska, efter att ha snackat med min poddkamrat och YouTube-kollega Micke Sakamäki, Lutmäki Fishing i vilket fall som helst, så sa han att för att få lite annan finish på denna rackan så ska vi coata den med UV-lim. Jag tänkte att vi ska göra för att få bort 3D-skrivarränderna. Vi ska göra en ram utav sånt här till den. Till den. Sen har jag ju gjort redan, det finns ju såna här grejer till den här då. Kräftan. Den här tänkte jag inte jag skulle kota med UV-lim, bara för att se hur den blir när vi bara fyller på med silikon i den. Boom. Det tänkte jag att vi skulle göra. Och sen är på, för det är kallt som fan här nere. Det kanske inte syns så, men så är faktiskt läget. Vinyl, eller såna här, inte latex utan nitril handskar, bra vid silikon. Våg nummer 1. Bra att ha. Liten våg. Också bra att ha. Till härdaren. En liten kopp till härdaren. Om jag behöver någonting att röra med. Kör med den här rackan. En vanlig, vad heter det? Ja, silikon. Typ gummi, fan heter det, tårtspade ish, för att blanda med. Ganska bra, det var smutsig som fasen, men det är ju skitsamma. Jag har kört silikon med den innan, men det rör sig, det rör sig. Skitsamma. Så vi kör igång. Jag har riggat en annan kamera, jag hoppas att ni ser någonting på den, annars så tänker jag att jag ska försöka visa er under resans gång. Det finns ett sätt att ta reda på hur mycket silikon man behöver för formarna. Man kan mäta och så vidare. Jag har ju inte kollat upp det än, men jag tänkte jag ska göra det. Faktiskt. Vi tar det därifrån. Jag ska kolla som sagt hur mycket det ska vara. Det behöver inte ni titta på, men det finns på Svenska betesbyggare till exempel. Betesgjutare, betesbyggare. Någonstans där. Jag ska kolla. Vad det står. Vi gör så här, vi ringer Jimmy helt enkelt. Ni får vara med när vi ringer.
Tjena, ni har kommit till Jimmy. Jag kan tyvärr inte svara nu. Nej, han svarar inte. Tjena. Jag ringer om 2 minuter. Ja, men du, bara en liten snabbis. Du är med på YouTube för övrigt. Jag är med på YouTube. Ja, jag håller på att spela in. Jaha. Du, när jag ska göra, om man, för att veta hur mycket silikon man ska, kan man ju mäta formarna. Är det höjden gången längden gången bredden, eller? Ja, det är det. Sen ska du räkna bort maten, men det du kan göra för... Men jag kan ta lite extra silikon, det gör ju ingenting. Ja, men vet du vad du kan göra? Nej, men jag har inte ris och sånt. Nej, du kan ta ris. Ja, jag vet. Jag har inte det i närheten. Eller något annat, makaroner, vad fasen som helst. Ja, men man kan mäta höjden på sidorna och längden gånger bredden, eller? Ja. Och så får man reda på hur mycket det blir per låda då, eller? Ja, så ska det nog vara. jag räknar aldrig, jag killgissar alltid. Ja, men det blir bra. Det är stort och betet. Jag vet inte. 16 kanske? 15? 13? Jag vet inte. Ja, hur stor är lådan? Jag vet inte. Men jag mäter och så kollar jag. Det kan ju inte annat bli än att bli fel bara. Jag gissar på 500 gram. Ja, gött, gött. Tack, tack. Hej, hej. Hej, hej. 19,1. 6,1. 16,1. Nej, 19,1 för fan. 19,1 gånger 2,7. 7,5 gånger 14 gånger 2,7. 283 gånger 2 är lika med 567. Ja, Micke hade typ rätt. Så. Så nu ser vi den här fantastiska. Vi får se om det här funkar då. Det blir kul att se. 1150 gram silikon till. Och så 23 gram härdare till det. Borde bli. Borde stämma. Ja, Google säger det i alla fall. Hur vill jag se? UV-lampa. UV-lim. Penslar. Jag funderar på om jag ska börja med att göra sidorna till den här rackan. Det var det. Då ska vi se. Då ska vi köra lite UV-lim. Då ska vi se. Och tanken så här var lite UV-lim. En liten klutt så där. Kan vi börja med. Så kan vi göra så här för att få bort alla boffels. Det blir lite mer lättflytande också. Med en liten pensel. Ta bort så. Dobbar vi den lite så. Tanken är ju att limmet ska lägga sig i de här alla ränder. Sen när den har gjort det så ska modellen bli mer mindre randig liksom. Så tanken är att bara göra, så tänkte jag gå över det med tändan sen. Det som händer när man kör med tändan över är att limmet blir mer lättflytande och man skjuter ut eventuella luftbubblor liksom. Det är spännande att se om det funkar. Då skickar vi på den lampan.
med sånt här. Så. Det får bli vad det blir där. Jag tänker att det är bara kul. Då har vi testat liksom. Så hade vi en uträkning här då. 1150 gram. Ska vi göra 1200. Så är vi på den säkra sidan. Vad tror ni? Gram on the dot. Kör vi över. Så. Då ska Nu jävlar, herregud. Ny tröja, ny dag, nya möjligheter. Mycket hänger helt sinnessjukt snett, ser jag. Men det är så det blir när ni hänger på min lilla kanal. Men skägget börjar ta sig. Skitsamma, vi ska plundra formar, tänker jag. Nu har de stått här. Jag ljuger och säger att de har stått en dag, men det har de inte. Jag ska bara stänga den så titta på er. Jag ljuger och säger att de har stått här en dag. Det har de inte. Nu, vi har formarna här. Den här jäveln. Jag har läckt lite, ser jag. Men skitsamma. Kräftjäveln. Ja, ni vet grejen. Vi ska i alla fall plundra formarna. Vi ska gjuta lite silikon. Gjuta silikon, jag är fan dum i huvudet. Vi ska gjuta beten och se hur de blir våra. Jag har ju inte visat det denna. Kolla, en liten dropshot-form. Gjord av PLA, helt enkelt. Bara vanlig PLA. Det ska bli intressant att se hur den här funkar och skjuta. Om den kommer dela sig och så vidare. Så. Men jag tänker vi testar det nu, i vilket fall som helst. Ja. Ni får ha lite förutseende med att jag pratar massa strunt och papegoja. Skitsamma. Ska vi skjuta lite formar, skjuta lite beten, gjuta lite beten, se hur det blir. Funkar det verkligen att hålla på med 3D-printade formar och göra fiskbara beten? Jag ska förbereda lite. Ni ska få hänga med ner här när vi plundrar formarna och se hur det blir. Vi ska värma plastisol. Vi ska göra allt det där. Syns där. Tja! Jag kommer ta på mig den här sen. Så ni kommer inte höra ett skit av vad jag säger. Eller väldigt... Men det är för att jag inte vill dö. Tänkte jag säga. I förtid om inte annat. Vi ska göra lite slask. Jigga för att värma formarna. Tänkte jag så här. Klippa ner dem bara så att de inte tar så. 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 Drar vi in den där. Och så sätter vi den på
full effekt. Typ 3 minuter. Jag tänker under tiden så kommer jag hälla på lite plastisol i de här byttorna. Vi gör det enkelt för sig själv. Så kör jag bara en... Vad ska jag köra för färg? Vad ska vi ta för färg? Vi tar lite motoroil bara. Kan vi göra. Bara för sakens skull. Det blir lite sköj kanske. Som sagt, nu försvinner jag in i dimman. Ser vi först hur de här blev. Den där kan nog bli lite schysst ändå. Tänker jag. Det var inget fel i den. Bara en liten dropshot. Det ser inte ut som att den kom hela vägen ner i tailen. Men fan, så dålig blir den inte. Det här kan man nog få ordning på. Bara klippa ut. Har vi ju sett sämre. Skumt litet bete. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Men som en dropshot. Det är liksom, det är en luftbubbla. Fan sjukt, det är en luftbubbla precis i huvudet. Men nu blir det så. Men, jo. Men den har jag haft tillräckligt dra ner. Jag vet inte, det verkar som att det är shit the same. Alltså det kommer bli kass att sätta kroken, men vi får sätta kroken lite längre bak då. Men. Den funkar ju i alla fall. Kan vi kolla Dr. Kräfta. Den blev, oj. Inte alls lika mycket. Jox bakåt. Oj, oj, oj. Ha. Kolla den här rackan. Vad tror du om den då? Vi får alltså riktigt schysst. Inte alls så illa som jag trodde att den skulle bli. Faktiskt. Den blir schysst. Så tar vi ett span på den här rackan. Jag misstänker att den... Alltså!
Seriöst? Kolla. Fena blir lite kaos, men... Men utöver det... Fixa till lite i munnen bara, men... Inte alls dålig, faktiskt. Den där lär ju kunna funka. Eller vad tror ni? För att vara 3D-printad. Och en silikonform. Jag måste nog säga att jag hade kunnat se sämre beten. Faktiskt. Ganska schysst glans i formen. Ja, vad tror vi? Den här är den enda lilla floppen kanske. Men som sagt, det här får man ju inte vara hur missnöjd med som helst ändå, eller? För att vara 3D-printat och en silikonform så måste jag nog ändå säga att jag tycker att de är helt okej ändå. Faktiskt. Helt klart fiskbara. Eller så. Det tycker jag faktiskt. Tror nog lätt att den här funkar. Som en, antingen som en trailer på en chatterbait-rigg eller bara liksom Texas Carolina-riggaren liksom. Och bara köra den lite. Första gången jag testar med och verkligen skjuta med en sån här injektions spruta. Så från det till det till det. Helt okej. Faktiskt. Funderar på om vi ska hoppa tillbaka in till studion där vi började dagens resa. Och ta en liten lätt summering där. Eller vad tycker ni? Gilla gärna kanalen, dela kanalen, prenumerera på kanalen. Kostar inte en enda krona, men det hjälper oss alla YouTubers. Fast jag ser ju knappt mina glasen, de är helt immiga från masken. Men som sagt, det hjälper oss en hel väg, en lång väg. Så att, ja, mer betesgjutning lär det ju bli faktiskt framöver. Jag ska säga, jag har en liten plan på att få ordning på en bättre rigg för kameran. För som det är nu är det lite mäckigt. Men det är ingenting som ni behöver oroa er över. Jag kanske gör en liten video om hur jag löser en fet rigg. Tack och hej så länge härifrån. Peace out. Jag var tillbaka här i studion. Ja. Summa kardemumma då. Är jag nöjd med dessa? Ja, men jag tycker det. För det jobbet som är gjort och för den kostnaden och hur enkelt det faktiskt är att göra det. Ja, jag kan inte vara mer nöjd. De här ska jag faktiskt tänkte fylla mina lilla lådor med dessa. Jag försökte mig på någon sån form av Junebug. Här är en motoroil. Ja, men jag tycker att de faktiskt fyller ut formarna rätt okej. Det här blir också faktiskt jäkligt. Det är också en, jag tänker att jag ska fiska med i vår sommar. Känns lite som en downsize gädda. Kanske lite gösigt. Vi får se. Men jag är nöjd.
någon form av motorolja där också. Blir lite lilaktig som ni ser. Sån. Men nej, överlag är jag faktiskt nöjd. Funkar sjukt bra det här med 3D-utskrift och göra formar på. Det är lite meck, men det är det med allt med betesbygge. Så är du intresserad av att testa, så klicka in på de länkarna som jag har lagt i beskrivningen. Så hittar ni till dessa, de här. Och så kan ni grotta ner er ännu mer, tänker jag där. Kolla den här racken. Vet ni vad? Sportfiskemässan. Där är vi. Och jag och Micke kommer att ha med oss. Jag tänker så här att jag tar med mig de här för demo. Formarna. Eller framförallt de här. Så kan ni få se dem i IRL när ni glider in och tittar på oss. Rätt ballen då. Ni vet att jag har snackat om skitfiskebobblen när vi gjort det i podden. Skitfiskegrabbarna har monten bredvid oss. Så det kommer bli svinball. Så jag tycker definitivt att ni ska hälsa på oss på mässan. Så vi syns där så länge. Lyssna på podden. Hoppas att ni gillar det jag gör. Gör ni det, klicka tummen upp. Prenumerera. Hälsa någon annan att de ska prenumerera. Om ni redan prenumererar. Tycker det är lite intressant att alla säger prenumerera. Men det gör faktiskt rätt stor skillnad. Jag har en liten förhoppning om att jag kanske ska nå 1000 prenumeranter i år. Men för det måste man ju släppa lite videos. Det fattar jag också. Men jag tänker så här va. Gör det. Och ja, helt enkelt. Tack för att ni kollar. Ha det gött. Vi syns i nästa video. Peace out.